Det är i Vinslöv i nordöstra Skåne som berättelsen om Scandiform tar sin början för mer än 50 år sedan. Det är här vi skapar våra tidlösa möbler med fokus på form och funktion och med ett tydligt hantverk som grund. Vi skapar möbler för olika miljöer där människor möts. I nära samarbete med ledande formgivare och designers utvecklar vi befintliga familjer och skapar nya modeller. Jag har designat Deli för Scandiform som vi lanserade för 2 år sedan. I år där lanserar vi 3 nya ställ. Den jag sitter i är ett medställ som är min favorit av de nya ställ som ger stolen någon lätthet. En tynn tråd som också är mycket upp i tiden. Och så har vi ett ställ som är med 4 ben som är riktigt prisstärkt. Så du får en riktigt billig stol och så till sist så har vi ett frisvingarställ. Som er til bestemte markeder, men som er med til at give stolen noget flex, så du får endnu bedre sidekomfort. Våra møbler er både funktionelle og stilrene i sit udtryk. Under årens lopp har det blivit et stort antal designpriser med både Red Dot Best of the Best og German Design Award, for at nævne några. I år har vi gjort 2 projekt, et bord og en klädhängare från et arkitektprojekt som vi gjort i Matsumoto i Japan. I projektet fanns et café, där vi då behövde ett kafébord och en plats där japanerna kunde hänga sin jacka och sin väska. Bordet är lite smalare än normalt, djupare för att man lätt ska kunna få en duka upp ett kafésittning. Att skapa och tillverka en möbel kräver tid, tålamod och yrkesskicklighet. Vi är noga när det gäller att välja leverantörer och ställer höga krav på det material vi använder. Maya is a seating system that is built around the way we work today. Technology has really freed us from having to be locked down at a desk for 9 hours a day. And we wanted to create a furniture system that really responded to this. Breakout environments that allow you to work individually with everything exactly where you need it. Armrests which transform into a table for both a working environment or coffee and that easily move out of the way when they're not needed. Lighting when and where it's needed, which actually snaps into the base. Vi ritar, tar fram prototyper, testar, förvandlar, förändrar och förfinar varje detalj innan vi startar produktion. Sista handen vid varje möbel läggs alltid vid vår fabrik i Vinslöv. Jag sitter här i en fåtölj som heter Curl, engelska för att egentligen kura ihop sig, och det var precis det jag ville att man ska kunna göra. Jag vill också att den ska signalera att man kan krypa upp och ha det väldigt bekvämt och mysigt och sitta rätt flexibelt. Och ja, till och med formen hoppas jag anknyter till precis det här, den målsättningen att den signalerar att jag omfamnar dig, jag finns här och jag är bekväm och härlig och skön att sitta i. I vårt arbete strävar vi efter att skapa en långsiktigt hållbar utveckling och använder rena, oblandade material som går att källsortera och återvinna så långt det går. Primus-serien som kom förra året har vuxit rejält. Vi har höjt ryggen, vi har gjort ett 4-bent aluminiumgjutet stativ på hjul där formspråket från ryggen med den tydliga vinklingen och linjen återkommer i benstativet. Likaså med armledaren är det samma formspråk med en tydlig linje som går runt om hela vägen ner. Aluminiumen gjuts i Sverige av återvunnen aluminium och kan återvinnas om och om igen. Inspirationen får vi från vår omgivning. Kulturen från vårt ursprung och vår värdegrund. Vi strävar efter att göra allt med förnuft och känsla i vad vi kallar Scandinavian sense.